Ja, Ulf Kristersson. Skulle du säga, hur ser ni på den här budgeten som presenterats idag? Att det är en klassisk skattehöjarbudget som leder till färre jobb. Magdalena Andersson hävdar ju att alliansregeringen lämnade tomma lador efter sig. Hur tomma var egentligen ladorna och fylls de på med den här budgeten? Det är väldigt konstigt det här. Alltså för alla de budgetar vi la i regeringsställning så la Socialdemokraterna budgetar som hade större underskott. Så det är en helt obegriplig kritik i efterhand. Tvärtom är det så att i en akut lågkonjunktur då finns det ju ingen klok regering som inte försöker använda den styrka man hade för att också kunna stimulera ekonomin. Och det gjorde vi. Och sen måste man tillbaka till överskott. Medan regeringen nu tvärtom är skeptisk att komma tillbaka till överskott. Så jag tycker det är en helt obegriplig kritik. Vilken reform är mest problematisk i den här budgeten? Ja, jag tycker nog att den allra sämsta det är att man försämrar RUT och ROT. Det är liksom det långsiktigt kanske allra mest destruktiva i detta. Det är en chans för människor som är utrikesfödda, för människor som inte har hög utbildning att komma in och få sitt allra första arbete. Och just där gör man det svårare för unga människor, för invandrare och för människor som inte har hög utbildning att komma in. Det är bara destruktivt. Vad är bra med den här budgeten? Det finns ju alltid saker som är bra i flera tusen sidor budget. Jag tror att infrastrukturinvesteringar är bra och jag tror att deras yrkesvuxutbildningar kan vara bra också. Det är ju under förmiddagen framkommit att fördelningseffekterna som då enligt Svenska Dagbladet bland annat visar att 80% förlorar på den här budgeten. Att man har mörkat det något i den här budgeten. Vad har du att säga om det? Ja, jag vet inte om det är så, men jag noterar att om de själva skriver mycket kortfattat att 6 av 10 enskilda individer i Sverige får alltså sämre disponibel inkomst med regeringens budget. Och då låter det helt rimligt att 8 av 10 hushåll skulle få sämre ekonomi också. Och jag tycker att om det är på det sättet, då borde man skriva det i klartext. Det är en lång tradition vi har i Sverige, var mycket detaljerade och noggranna i sådana konsekvensbeskrivningar. Tror du det är ett medvetet val att inte skriva det här i klartext, eller tror du att det är en tabbe? Det tänker jag inte spekulera om. Tack så mycket. Tack.